Snyggt hållet, pan. Det är framme verkligen din enorma panna. Hej, Duffy! Hej, hej! Hej! Hej, hej! Ooh! Jag tyckte att gänget behövde snacks! Undertecknat bjuder! Så omtänksamt! Tack, Duffy! Jag tog en hundring i din plånbok! Duffy, du är bäst! Vi kunde inte ha någon mer generös lagkapten! Det finns mer när ni kommer ifrån! Finns det inte mer när ni kommer ifrån? Ohoho! Gissa vad! Det är dags för mig att ge alla era smeknamn för veckan! Ooh, det här är min favoritstund! Pelle, ditt smeknamn ikväll är... Det är Pelle-natorn. Peter, ditt smeknamn är det Pubba-natorn. Oh, jag gillar det. Duffy, vänta lite. Marvin, ditt smeknamn... The Marvinator. Nix. Okej, okay, jo, det är Marvinator. Duffy, jag sa vänta lite nu, Pelle-natorn. Och slutligen, eftersom jag är lagkapten... Blir mitt smeknamn den store Pubba! Vänta! Vi tar... Pubba, den store! Pelle, jag ångrar mig! Du är spelare 4!